Men det var denna som var luckan i den då. Precis. Och tanken att det ska bara se ut som en liten sjöbord. Ja. Det är en ganska tråd. Men man tror ju verkligen det. Det är det som är häftigt. Ja, just fan. Vi glömmer att ha en av. Det är så kristus. Ja. Då fick han på mig. Ja. Det är häftigt alltså. Shit. Häftigt. Men det heter Eriko. Riktigt alltså.